David Guetta, Vassi och Showtech med Bad i morgonpasset i P3. Det är ju jättespännande stämning här hela tiden när Niklas Ekstedt det här. Ja, det är som hetska diskussioner hela tiden om varenda liten grej, ska jag säga. Men vi ska ge oss i kast, för vi har fått en del rolig post. Ja, den har vi fått. Ja. Den här från Rille till exempel, som skriver: med anledning av hela X bakar. Ja, hela England bakar. Mm. Vad det var. Jag är precis så som Hanna var. Förstår mig inte på dessa program där någon ska böla över att pepparkakorna var inne i ugnen 2 sekunder för länge. Förstår ej heller underhållningsvärdet i detta, då vi inte har en aning om hur det som de lagat smakar. Vi känner inte personerna och har alltså ingen egen relation till dem. Och sen som du sa, folk dör av svält och här står någon rabiat jävel och skriker: det är för lite kanel i bullarna. Din sockerkaka ser ut som en överkörd iller. Fan, hur vore det om du la ner samma energi på något vettigt istället? Alltså inte du, Hanna, utan du som i personen klagar på bullarna och sockerkakan. Vi förstår vad han menar, men det var bra skrivet. Han har en poäng alltså. Bra mejl. Men det, jag måste säga att jag blir sugen på att se programmet när jag hör det här. Ja, nej, men det är en konstig... Men så, ligger det inte också väldigt mycket i tiden nu, alltså göra det själv, trenden har väl blivit. Men det gör det väl. Ja. Eller hur? Det genomsyrar väl allting, att man ska liksom baka, laga mat, pyssla, fixa hem, alltså allt ska man ska göra sina egna örhängen och, att göra det, att man har tiden. Mm. Att stå hemma, intressant. Det är ju liksom en prestigegrej nu att man har tid att stå hemma och baka med sina barn till exempel, och så här, göra någonting från grunden själv och inte så här, jobba hela tiden och köpa med sig halvfabrikat. Jag är lite svårt för de här barnkockarna. Jag tycker det är lite creepy. Jag såg lite på det igår. Mm. Det här Sveriges minsta mästerkock, vad det heter. Det jag måste säga att jag tänker att det är små skådespelare. Är det på riktigt? Det är 8-åringar som kan göra sushi perfekt. Ja. Kan det vara på riktigt detta? Ja, antagligen. Jag blev jätterädd. Men jag tycker det är lite... Men är det inte lite samma sak med Wild Kids och sånt där? Wild också? Kids är ju en annan grej. Okej, nu sitter jag och försvarar det här. Om det är riktiga barn detta, så är jag ju så imponerad. Underbar. Och rädd så att jag håller på att kissa på mig. Jag tror att många av de här barnen kommer från en liten kulinarisk bakgrund sådär. Ja, men att vara 8 och liksom ha så här matreferenser och bara: jag har gjort sushi förut, så det här ska nog gå bra. Jag kommer det blir som unga politiker. Anton Abel. Tänk om man skulle ha liksom så här partiledardebatt. Mellan Miljöpartiet Viktor, 9 år. Du då, Fredrik Reinfeldt. Jag har sett trailers för det här och jag bara tycker det ser så obehagligt ut. Och också barnen, så här, jag har försökt kolla på ibland de så här, de har så här mästerkock, minsta mästerkock i Australien har jag försökt kika på. Men det är liksom inget roligt för att det är inget roligt för de här domarna, de kan ju ändå inte säga precis vad de tycker. This is the most disgusting. Nej, de är jättesnälla. Gråta, och det vill man ju inte se. Nej, barn ska väl vara barn, det är väl det som är. Men det jag tänkte komma till, alltså varför det gick över för mig att med barnkockarna. Nej, men att alltså sluta störa mig på att någon lägger ner så mycket tid och kraft i en muffin. Det var för att jag tänkte så här, man kan inte bry sig om stora saker om man inte bryr sig om små. Man kan inte liksom hitta, tror jag, engagemanget att förändra någonting stort, alltså förändra liksom, ja, engagera sig i någonting om man inte har det här lilla som man älskar att göra. Nej, okej. Okay. Det lilla, de små grejerna i livet som man bara så här, shit, men det här kan jag, och det här kan jag koppla av det, och så då rör det. Nej, men det ligger väl mycket i det, att man känner att man är trygg som människa, att man mår bra om man har en hobby och kul. Ja, men dels det att kunna ägna sig åt någonting och tycka att det är fantastiskt, men jag tycker också att det finns någonting i att kunna liksom, när man slappnar av och ligger i soffan och kunna hitta så här, här kan jag bara så här, nästan stänga hjärnan och njuta av, om det nu är att de gör fina cupcakes eller vad det är. Alltså, jag kan ju uppskatta det jättemycket. Men det är ju en väldigt fin motpol också. Jag måste säga det, nu har inte jag sett det här Unga Mästerkock-programmet, men jag tycker ändå det är bra att man engagerar barn i att göra, bredda sina vyer, så att det inte bara är liksom stereotypiska saker som barn ska göra. Men absolut. Det är bara så sjukt tycker jag att det är så små som 8-åringar som kan så mycket. Men det är tydligen på riktigt, det är inte skådisar, säger Louise. Okay. Jag tänker att det kanske får andra barn att börja intressera sig också för det. Ja, men så, jag tror det kanske inte det är till för att vi ska kolla på det. Är det för barn eller? Jag tänker att det är det. Men har ni sett det här hundprogrammet när det är också så här, nej det är inte samma sak. Nej. Jag glömde jämförelsen. Nej, det heter den där skitsamma, jag kommer inte att få vad det heter. Nej, det är inte skitsamma. Nej, men det finns ett hundprogram på Barnkanalen som heter
Bulldog. Okej. Okay. Ja. Okej, jag har inte sett det okay. faktiskt. Ja. Men då engagerar man ju barn också i någonting som någonting annat också. Ja, ja, ja. Ja. Men jag har okay, fan ingenting med det här. Jag bryter av. En dumma jämförelse. Det finns ett djurprogram. Jag vet inte var jag ska komma. Men jag bryter av med ett mejl från Ebba. Mm. Som skriver angående en annan sak vi pratar om. Hej, hej. För några år sedan hade min italienska klass utbyte med några studenter från Bologna. Mm. Kebabpizza var för de flesta a dream coming true. Oh. Jag tror att de exakta orden var I love pizza, I love kebab. This is heaven! Ah. Från Ebba. Okej. Okay. Men det är också intressant med just från Bologna. För det finns ju, det är ju spaghetti bolognese. Det är ju från Bologna. Men det är, jag var ju där i Bologna. De hade ju inte spaghetti och köttfärssås. Va? Nej, det är ju en sån ragu bolognese. Så det är ju en total misstolkning av hela rätten. Nej, är det sant? Men det vet säkert lyssnarna mer om just bolognese. Herregud. Det där gjorde mina kompisar till middag. Alltså... Den riktiga originalet. Ja, och hur var det? Var det jättegott. Men vad var det för skillnad eller vad då? Ja, det är ju inte köttfärs utan det är ju kött, vanligt kött. Det är mer som ett långkok eller hur? Ja, som man får koka ihop jättelänge och sen så. Nej, vad då har vi hittat på det där då? Eller var kommer det ifrån? I don't know, man. Sånt här tycker jag är mindblowing. Men alltså ändå. Det är, var kommer ordet spaghetti bolognese från? Måste ju vara att man har alltså sagt någonting. Att man försöker hitta på ett finare namn för någonting som är egentligen bara köttfärssås. Och så har någon sagt, det är lite pasta bolognese. Ja. Men det är egentligen det är spaghetti och köttfärssås. Någon annan skriver angående de här som håller det här hela England bakar. De där två programledarna är också jävligt roliga tycker jag. Ja, fantastiska. Men det här är den här experten, mästerbakan och kakexperttanten som passande nog heter Mary Berry. Nej, nu skojar du med mig. Berry. Mary Berry. Och Paul Hollywood. Väldigt berömd. Nej, de heter inte det. Nej, Mary Berry och Paul Hollywood. Jag måste kolla upp dem. Mary Berry and this is my good friend Paul Hollywood. Today we're going to be baking stuff. Jo, hon heter Mary Berry. Och Paul Hollywood. Ja, vad trevligt. Och han heter Paul Hollywood. Jo, men man kan väl döpa om sig. Ja, det kan man. Men det är en fråga efter det här eller vad? Jag missade lite. Nej. I SMS:et. Ja. Nej, det står så här, hela England bakar rules. Och fy fan vad mycket äckliga saker de bakar ibland. Varför ska allt innehålla sprit, dränkt torkad frukt och marsipan? Så det var ju en fråga sprit, där. Dränka saker i sprit, det är ju gott alltså. Är det verkligen? Ja, det är fantastiskt. Jag babbar rom, man äter det. Men det är så, det är ungefär som en sockerkaka som man liksom skär av och så doppar man den i rom så att den liksom suger upp all sprit. Och så äter man det med vispad grädde. Alltså, det är supergott. Ska vi dra till, ska vi gå och käka lunch eller vad händer? Ja, det jag tycker det låter både äckligt och gott på samma gång. Jag vet inte. Jag vill lite Niklas. Jag träffade Edvard Blom igår. Han gillar ju sprit. och vi satt och snackade och just att han så här, han försöker alltid förespråka viss form av berusning. Alltså inte att folk ska liksom bli fulla, men att man att det är någonting fantastiskt. Något. Ja, men alltså att det är någonting fint med att bli lite glad. Okej. Okay. Men att han hade ändrat sig efter att han hade varit på en mässa. Och träffat whiskymässan. Mm-hmm. Okay. Och att han tyckte att då liksom att det nästan gick lite överstyr. Men just alltså, efter alla liksom så här att alla ville ha selfies med honom. Att han tyckte det blev lite för jobbigt när folk liksom för mycket de är spärrarna. Så jag tycker att man måste verkligen visa respekt till Edvard Blom tycker jag. När man är ute, om man träffar honom ute på stan så där, att man tar en selfie med honom i nyktert tillstånd. Ja just det. Annars får man vara varsam. Nej, men alltså, jag tror inte han har något emot. Jag tror han älskar att ta bilder tillsammans med andra personer, men just att om ni är fulla skiter du. Ja. Alltså, lämna Edvard i fred. För han är bäst. Jag älskar det.
Kim Cesarian med I Love This Life i morgonpasset i P3. Det kommer ju jättemycket sms med tankar och frågor faktiskt. Mia skriver att Mary Berry heter den underbara tanten. Mm. Älskar programmet. För övrigt så är Niklas precis lika bra i radion som i TV. Åh gud, tack så mycket. Får vi se dig i TV snart igen, undrar Mia. Ja, det får man. Jag håller på att spela in en ny tv-serie där jag besöker kockar, som jag gjorde förra säsongen. När du åkte till sådana riktiga finkockar. Precis, så det kommer, var det 5 eller 6 nya avsnitt, premiär i december. Kommer först gå på SVT Flow, SVTs nya webbsatsning, och sen kommer det gå i vanliga kanalutbudet då. Kan du hinta någonting om vem du ska besöka? Jag kommer besöka allt från kockar i Paris till Danmark till Sydamerika. En bredd. Roligt, tänker jag. Roligt program att göra. Väldigt, väldigt kul. Ja. Och tack vare min fru som står hemma med barnen och gör ett fantastiskt... Du är ute och reser. Mig. Ja. Land och rike runt och äter gött. Ja, och så kommer hem. Alltså, det är ju såklart baksidan av poletten. Men tack älskling, du är bäst. Det är bra. Mm. Ska du ta hand om det då? Vad sa du? Och låta henne ut och resa i världen och upptäcka olika jävla smaker. När ska det bli hennes tur? Så fröken Snushög. När ska hon få upptäcka umami? Ja. Nej, men det är ja. Gud alltså. Hur ska jag ta mig ur det här? Nu ska hon få äta en ghaniansk oxsvanssoppa och inte behöva oroa sig på morgondagen. BVC och reda varandra. Så vill ha datum. Det kommer hända. Vad smakar umami? Kan du säga en grej som är väldigt umamig? För jag gillar att du tog upp det. Gud, jag har mycket sinnade diskussion. Har inte vi nyligen pratat om det? Eller var det vi som höll på att prata om det? Nej, men alltså den starkaste umamismaken är ju glutamat, vad är det, E621 eller något sånt där. Just det. Så att det är en artificiell umamismak som man tillsätter i buljongtärningar och sånt. Så att om man verkligen vill ha, då kan man ju köpa den helt rent och slicka lite på det, till som ett salt ungefär, som man använder väldigt mycket i asiatisk matlagning. Men väldigt, jag tänkte att det var för något de hade på... Men annars är det ment från naturen. Ja, inte alltså de rent svamparna. Naturligt. Svampar. Precis, svampar. Ja, exakt. Men, vad pratade om något annat. Som glutamat. Nej. Ja, glutamat innehåller ju artificiell umami. Man droppar det som en olja på grejer och man har pasta. Ja. Tryffel! Bra. Tryffel pratar vi om. Tryffel innehåller inte så mycket umami. Nej. En gissning vi hade bara. Vi har fått ett mejl från Julia. Apropå det här, Sveriges minsta mästerkock. Hej bästa. Min syster är 10 år. Hon blev inspirerad, köpte ett officiellt mästerkocksförkläde och lagade mat en gång. Nu är hon tillbaka framför datorn. Ja, okej. Alla kan inte bli mästerkockar. Naturligtvis. Framförallt ska man inte bli mästerkockar, utan det är ju inte det matlagning handlar om. Utan matlagning handlar om att man ska hitta en passion för någonting som man ska göra 2-3 gånger om dagen. Och ha väldigt kul med. Så behöver man ju inte bli bäst på det. Men är inte det svårt? Vadå? Att hitta en passion på laga. Jag fattar att många har det. Mm. Men många har väl inte det också? Absolut. Det är många Kan man liksom få... Kan man jobba sig till det? Ja, det är klart man kan göra. Nej. Min fru har blivit skitgrym på att laga mat. Alltså. Mm. Hon har kommit in i någon fas nu. Men att hitta ja, men jag vet, man kan ju bli bra och vissa kan hitta sin passion. Men jag tänker att för många är det så här... Nej. Spaghetti bolognese. Nej, jag vet inte. Det är bara så svårt att har vi fått något svar på bolognese? Nej. Det är en som har skrivit... Spaghetti bolognese anspelar på den italienska staden Bologna. Ja, Bologna. Rätten inspirerades av liknande såser därifrån, smiley. Ja. Det var det enda vi har fått. Det är det enda vi har fått. Och det har vi redan sagt. Adam L, som var emot EU, har varit i Skottland tydligen. Nej, Dublin. Vart ligger det? Irland. När jag ville ha lasagne på en italiensk restaurang i Dublin så började ägaren fnysa och snacka på italienska med sina kollegor på ett upprört sätt. Sen förklarade han att lasagne minsann inte är italienskt utan ett amerikanskt påhitt. Mm. Så hur ligger det egentligen till? Ja, det var väl Garfield, va? Eller vad hette den katten som åt lasagne? Ja, katten Gustav var det. Men då har de inte lasagne? Nej, men det var väl han som gjorde den stor. Men har de... Oj. Vadå, men det har ändå hittats på i Italien?
Jag är ingen expert på italiensk matlagning, men många italienska rätter är ju väldigt misstolkade, helt klart. För att italienarna gillar ju matlagning väldigt enkel. En sallad är ju salladsblad, det är ju inte någonting man blandar sådär. Så att den här, det är många av de italienska rätterna är ju tolkade i USA för att amerikanisera dem för den amerikanska marknaden. Okej. Men vad är grundlasagnen då? Jag kan ingenting om lasagne. Nu svarar du på det och när din fru ska få semester. De här två frågorna, Niklas, du kommer inte härifrån. Nej, okej. Okay, jag ska svara på det här. Ja. Enligt Wikipedia är lasagne från Italien. Du gullig till mjölk. Ja, googla lite fort här. Ja. Ja. Uppfanns på 1300-talet. Ja. Ja. Och vad säger Wikipedia om Niklas fru? När ska hon få åka på gift. Matresa? Någon gång nästa vecka. Ja, okej. Okay. Vi får nöja oss med det då. En inre resa. Smokers med hashtag selfie i morgonpasset i P3. Niklas favoritlåt. Verkar så, ja. Jag måste jätteglad. Säga att jag avskyr den låten faktiskt. Det skriver ju ungefär lika mycket som jag avskyr. Nej, okej, nu ska jag inte göra det. Använda någon metafor. Vad avskyr du mer? Ja, vad avskyr du mer? Berätta nu. Buljongtärningar. Gör du? Vad är det för fel på det? Ja, nej, men vi pratade om umami där. Jag tycker att det blir för mycket umami-smak. Det blir gör du? Ja, men du avskyr dem inte för att de är färdiga, så att säga. Nej, alltså färdig. Du har inget emot att man använder lite färdigt ibland? Nej, absolut inte. Nej, alltså, eller? Jag vill bara kolla av. Verkligen inte. Nej. Jag har ju din kokbok hemma. Vi använder ju den regelbundet. Den funkar bra när man har barn. Ja. Det går snabbt och det är gott. Hur många gånger har du gjort korvpengar? Men det gör väl alla korvpengar? Ja. Speciellt när de har svårt att tugga barnen. Ja, det är bra. Ja. Så blir det, de är goda korvpengar. Jag har fått ett, det kommer mycket med frågor och sånt. Ja, Ida Johansson från Västerås har mejlat mig och angående lasagne. Mm-hmm. Och skriver, min mormor var gift med en italienare och han lagade ofta lasagne. Lasagnen är som vår pyttipanna. Alltså de tog rester från dagen innan till exempel och gjorde lasagne på. Mm. Det var i alla fall vad hon berättade. Mm. Sen om det stämmer eller inte har jag ingen aning om. Det låter ju rimligt. Det låter rimligt. Jag tror säkert att det finns en
en italiensk förelagare till lasagnen, men att man sedan har vridit och vänt på rätten massvis med gånger. Ja. Du, nu kommer en personlig fråga från Josse. Ja, hej Josse. Som skriver, fråga Niklas om hans utbildning i Åre. Jag gick samma utbildning fast 2-3 år efter honom. Mm-hmm. Vad tyckte han om den utbildningen? Oavsett så var det en jäkla mycket festande. PS, jag jobbar inte med mat idag, men det var de roligaste 3 åren i mitt liv, skriver Josse. Absolut, jag håller med. Det har byggt hela min karaktär och hela mitt liv de åren i restaurangskolan i Åre. Restaurangskola i Åre gick du? Ja, där kan jag tänka mig att det var jävla mycket festande. Ja, det var väldigt, väldigt, väldigt roligt. Och fantastiska lärare som var otroligt inspirerande. Och jag har väldigt nära kontakt med dem än idag. Mm-hmm. Och jag hjälper dem så mycket jag kan också. Och jag har väldigt mycket elever från skolan som kommer och praktiserar på min restaurang. Ja. Gud, jag skulle vilja göra praktik. Nej, det skulle du inte. Du har redan haft dig i köket. Ja, hur var det Niklas? Nej, men Hanna har ju väldigt svårt att fokusera. Mm. Nej, det har jag inte alls. Ja, fortsätt Niklas. Jag har lite svårt att fokusera, det har jag väl inte. Okej, vi byter ämne. Hon är ingen praktikantmaterial. Nej, jag är direkt anställningsmaterial. Ja. I ett kök. Varför slösa bort min talang på praktik? Jag tycker du har ett fantastiskt jobb faktiskt. Ja. Men det var en otrolig tid i mitt liv och jag har väldigt mycket vänner därifrån och vad kul att du håller kontakt och liksom, ja, det var ju roligt faktiskt. Mm. Emanuel hört av sig. Jag börjar sån gråta. Är det nu då? Hej på er. Matlagning tycker jag är sjukt kul och prova nya saker, men så bor jag själv så det är inte lika kul när ingen smakar av det. Kindred spirit. MVH Emanuel. Oj, det är en tweet. Nej, det är tråkigt förstås. Man får bjuda hem folk då. Det är en kontaktannons det där. Hanna, ska du svara då något gulligt? Ja. Jag kan smaka av din soppa. Om det är soppa du lagar, annars så smakar jag av det andra naturligtvis. Ja, ja, gulligt. Ja, okej. Okay. Vivica Dusey. Skriver, hej, black garlic måste väl tillhöra umami. Mm, absolut. Den är helt fantastisk. Fermenterad vanlig vitlök. Grym i grytor och annat finns här hos bla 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 bla. Tack för grym program. Fermenterad vanlig vitlök. Vad är det här för någonting? Fermentering är en form av jäsning, så det är ju ett finare ord för någonting som händer i en råvara när man låter det ligga till sig. Typ surströmming. Ja, kan man säga en fermentering. Men hur länge ska det vara, kan man göra det med en vanlig vitlöksklyfta? Jag vet att det är en del som håller på att experimentera med att göra svart vitlök själva. Jag vet att Waxen har ett projekt när restaurangen i Stockholm, Magnus Ek, där håller på med. Jag har sett på hans Instagram-konto att han håller på att gräva ner i komposten och grejer. Jag vet inte exakt hur man gör, men det går att göra själv. Enklare är att gå och köpa en. Jag vet att min kompis farsa, han gjorde i och för sig inlagd, jag vet inte om det räknas som en fermenteringsprocess, men han gjorde det när de är två brorsor, när första brorsan föddes, gjorde han en sån här jättegigantisk liksom, vad heter det? Skål, nej, burk, stor burk fylld med vitlök, och sen fick han äta. Inlagd? Ja, sen fick han äta den på sin 18-årsdag för första gången. Det var första gången han öppnade upp den. Okay, men vad då, hur blir det då? Funky. Fucking amazing. Mm. Alltså det var man tar ju den bara på tungan och sen trycker man upp den och sen blir det en vitlöksexplosion i din mun och i din kropp i flera dagar efter. Gud, det låter nästan farligt tycker jag. Fast jag är rädd för allt i och för sig. Det är ingenting man äter på första dejten. Nej, om det inte är någon som har en vitlöksfetisch. Jätteburk. Fan vad du luktar vitlök. Men jag tror fermentering överhuvudtaget, alltså, jag tycker det är ett löjligt ord, men det är någonting som man kan tillsätta väldigt, om man tycker om fisksås till exempel, är ju någonting som man kan, som är en fermenteringsprocess som man kan köpa färdigt i asiatiska butiker, som man väldigt lätt kan tillsätta till sin mat så här, och få en ytterligare smakupplevelse. Fan, det här är mycket mat. Alltså. Ja, man blir ju jättehungrig på något sätt. Och inte på en fralla utan på något fantastiskt matigt, gott. Torsk. Ja, okej. Okay. Vi ska släppa dig nu här, fast vi vill inte. Men vi vill att du kommer tillbaka snart igen. Ja, kan nu ska ni till Bocuse d'Or, mat-EM i Stockholm. Ja, och jobba. Ja, du ska laga mat. Ska laga mat till massa kändiskock. Vad sa du? Vad ska du laga då? Ska göra en råbiff på ren med vilda örter, rökt majonnäs och... Rökt majonnäs? Ja. Alltså vi ses om en halvtimme, Niklas. Men alltså såna här, vad sa du, de här kockarna, de måste vara de jobbigaste att laga mat till, eller? Nej, de är faktiskt är inte, de inte det. Det? Nej. Jag tänker att de är så här, här skulle jag ha gjort så här. Men det är ju sett kock
kampen eller vad det nu hette det där som de åker ut på som Per Lärström. Där var det ju någon som hade blandat i vad heter det, sån här stark sås, vad heter det? Chili, tabasco. Tabasco i någon i ett någon varumärke, kaka. Public service. Okay. I någon kaka som vad heter han som alltid hans krogar alltid brinner. Melker. Det var elakt. Nej, men förlåt. Ja. Nej, hon menar inget elakt. Ja. Hon ville bara att vi skulle förstå att det var okay. Melker. Melker Andersson. Ja. Det är för att han är fruktansvärt utsatt. Just. Ja. Nej, det var inget. Jag hörde på dig. Ja. Nej, nej, det var inte så. Det tycker jag snarare att Kodjo skrattade. Ja, det var ett hånskratt. Ja, det var ett hånskratt. Inte mot Melker. Stjärnkocken Melker Andersson. Ja, stjärnkocken. Ja, och då åt han den här kakan och bara, vad gott. Och då var det någon hand som är lite busig, som jag inte heller vet vad han heter och vet inte heller vad han har för krog, men han gillar kött. Och då skrattar han gott. Så då tänker jag, då kan det inte vara så svårt att laga mat till dem om de kan äta någon jävla sockerkaka med tabasco. Nej. Ah, det var det. Det är, det är väldigt många kockar som äter väldigt, väldigt dåligt. Men så är det väl så alltid. Så de är glada när du kommer dit och lagar jättegod råbiff på ren? Ja. Alltså, det är också, det är en väldigt fin gemenskap bland kockarna måste jag säga faktiskt också. Som blir bara bättre och bättre. Alla är kompisar och det är ett härligt gäng. Så det blir ju lite av en så här inbördes beundran branschfest och med tävlingarna också. Så det är inte läskigt att laga mat till andra stjärnkockar liksom. Och går det lite åt helvete och så skrattar de med lite grann. Och så där. Ja, det är foodiesarna som är värst. Ja, är det? Ja. Vi hade ett snack om foodies i helgen. Ja. Det kommer en dokumentär nu, en svensk dokumentär om foodies. Som jag kommer att ha premiär på i min filmklubb, Foodfilm. Fick jag göra lite reklam för den också. Det visar har du en film? Ja, en liten filmklubb där vi visar matfilmer. Jaha, med middag efteråt. Ja, men, va? Men får vi komma på film och vänner, matfilmen? Eller? Ja, nej, vänner. Vem som helst får komma. Det är på Sita-biografen i Stockholm. Oj, det blir jättereklamigt. Jag tror det var hemma hos dig. Glöm det alltså. Det finns jättemånga matklubbar på alla möjliga biografer med andra stjärnkockar. Just det. Ja. Ah, ja, nu får vi lägga på. Tack för idag. Tack så mycket. Hej då.